Mina damer och herrar, det var en gång en polisstation i stadens mitt där det jobbade 3 stycken poliser. Ja, en var stor och reslig och hade mycket erfarenhet i yrket. En var lite mittemellan stor och hade jobbat ett par år. Ja, goddag, trevligt att träffas. Hur var det här då? Var det bra, ja? Inga brott begångna? Nej! Och sen var det en liten rydlöja polis. Ursäkta mig, var finns de där tuffa polismössorna som ser ut som ett plock med lita filter? Bak! Ja, och varje förmiddag så brukade mellanpolisen förbereda eftermiddagens arbete genom att putsa upp batongen till den stora polisen. Mäcka lite grann med sirenerna till sig själv och lägga fram en kylmanual till den... nybörjarpolisen, så att nybörjarpolisen kunde skilja på smygare, fotbollshuliganer och helt vanliga inbrottstjuvar. Och medan hon förberedde dagens arbete så brukade hon alltid sjunga på en sång om sitt yrke, och det här inte var med så kom med på inspel. Smygarglasögon och smygarmask. Så tog upp pappret och...
sig en egen sån smygarmask. Då smög hon upp lite på polisstationen. Hjälpa till med slarvningarna i vaggvisan. Lyckligt i alla sina dagar. Snyggt, snabbt, snyggt och bara jag tar det i färg. Slut!